Ja. Välkommen till Sjöbo gäng 1. Hoppa in här. Idag är det jag, Jonas och ingen mer. Och ingen mer. Ja, en stång mellan benen. Ja, det passar dig. Det är helt. Du har en stång där och så har du en till mellan benen. Ja, det är det. Idag ska vi prova flasharna. Ja, vad är det för något? Det är cheeseballs, cheddar och syrlig päran. Limity Edition. Limity. Betyder att det inte finns så mycket. Ja, det finns inte mycket av dem. Oj, jävlar vad det luktar päran. Oh. Fy fan vad det luktar päran. Ja, fy fan. Det är inte för många ägg. Smaka päran. Ja, man smakar med en pär. Det är ganska okej. Ja, ganska okej. Ja, faktiskt. Nej, man ska inte blanda ost och... Nej, ja, de var sådär, men de funkar att äta. Men de funkar inte... äta. De var inte godast, jag vet. Men doftar fan lite på dem. Ja. Nej, doftar man smakar mest pär då, tycker jag. Ja, inte ost. Nej. Man äter som en fillebilla. Ja. Så det blir la denna videon för idag. Ja. Det kommer upp en i lördag. Ja. Det kommer upp en nu och så kommer det upp en till. Så kommer det upp en till. Ja, men live på tisdag med. Och så en live på tisdag. Ja, det händer ju mycket på kanalen. Det är Jonas smultronbrön. Jonas han har ju... Om man ska köpa dem på någon kväll med... Då köper jag vanliga. De går att äta, men de var inte de godaste. Nej, blir man bjuden. Då går de kanske att äta. Får vi se vad de är hemma, jag gillar de här. Jag blir bjuden så jag kan ju äta. Det är helt! Ja. Ja, men ni får det så bra. Ja, kom en annan video då. Vi gjorde bara en kort video den här gången. Ja, vi har lite planer på någon video med blindköp. Ja, vi kommer att göra. Vi får hitta någon ny karaktär som... Kanske är blind. Framöver. Om det men, blir mig eller Conny. Mm, men som, ni får det så bra så länge så... För någon ska... vi... Ska jag ledsvara dig eller du ledsvara mig? Vi får kolla på Hoffas kanal sen för jag ska vara med i den nu. Ja, och har fått på fest och blogg. Jajamän. Ja, här då. Här då, glöm inte. Tumma, likea, prenumerera, dela, skicka video. Skicka video vidare så kommer Jonas tipset snart att stänga. Kom. Nu kommer Bruce. Stänga av, ja, alla, i hel.